Jag har min arbetsdag planerad i det mobila arbetssättet. Jag har alla ordinationer som ska utföras har jag i min dator och jag har arbetslistan i min telefon som jag tar med mig hem till patienten för att sedan kunna göra de saker som är planerade i hemmet kring patienten. Arbetsdagen börjar 07:30. Och då går man och hämtar sin dator och sin telefon för att se hur dagen är planerad, vilket man enkelt ser via sin slinga som finns i telefonen. Sen har vi ett gemensamt möte med undersköterskor, sköterskor och teamledare där vi går igenom allas dagens besök. Mitt arbete har förändrats så tillvida att allting är mer centrerat kring patienten. Delaktigheten har ökat väldigt mycket. Nu sker ju allt arbete kring patienten i hemmet. Så patienten är själv med och kan läsa sin journal. Frågor kan ställas och svar kan ges direkt. Man kan planera vården gemensamt. Och patienten kan även se att det som är planerat och det som står i journalen är samma som det vi har kommit överens om. Jag upplever även att vården har blivit, man säkrar upp den nu på ett helt annat sätt. I och med att man alltid har sin telefon och sin dator med sig. Så jag tycker att arbetet har blivit mer effektivt. Egentligen den enda svårigheten jag har haft är att när man åker ut på landsbygd och det har varit dålig täckning med det mobila nätet. Då kan det vara svårt att logga in via datorn till telefonen. Och det finns väl egentligen ingen enkel lösning på det, men att man har fått åkt dit där det finns bättre täckning och där suttit sig och dokumenterat.